ska vi visa, nu ska vi backa ut här för att visa att ja, vi för den där, Vilma och Olsson, hon var ju hon ville att vi skulle visa hur man gjorde. Så nu ska vi bara Nej, jag råkar gasa. Nej, vad gör du? Vad gör du? Jävlar, backa in i bilen. Fan, vad, hela jävla baklyktan är förstörd. Nej, det här måste vi ta bort. Vi råkade fan backa in i någon jävla bil, men ja, det var en gammal avstålig bil. Pissbil typ. Men nu drar vi bara, eftersom att idag var bara en tillfällig parkering. Vi hade ju bara den nu för att vara, ja, där vi hos en annan kompis. Men ja, Var polisen? Försök, ducka. Vi har ju suddat, du hade väl snö över äggplåten? Ja, vi har hade väl sån här issnö över äggplåten som är så här asbra som sitter fast där framme så. Vi, nu, man kan ju visa här. Här man håller ut, man inte tittar noga, man kör asfort. Sen är det ju inte, är det höger regeln här, men fucking bryr sig! Ja. Vi får inte glömma att använda sån här. Fan, om vi det igen. För det är så här, där framme, då är vi, det är någon korsning där framme där vi alltid brukar köra. Då är vi osäkra på vilken väg som är snabbast att ta till skolan, för vi är på väg till skolan nu. Då brukar vi bara använda oss av den här så de bara tar någon väg som vi ska bestämma. Den tar automatiskt den snabbaste vägen. Ja. Jag vet inte, nu är någon som gör en olaglig omkörning och gnäller på att vi kör dåligt. Oj. Fan man körde nära. Ja nej, men jag menar med att kör om precis där. Nej men the alltså the right rule, och så tänk om han ska svänga. Ja, vi har införskaffat oss en ny sån här ascool poppy. Den har ju varit hela tiden. Ja men vi kan ändå nämna det, för det har vi inte nämnt. Nej. Det är jävligt coolt hörni. Ja, den lyser så blått. Åh, nu lyssnar så här lite. Alltså man ser ju knappt. Nej, men det är för att det är ljus nu. Ja, det är nice. Visst kör vi professionellt. Ja. Alltså, jag sa ju det. Varför behöver ni skriva? Ja, här har vi... Vi har ju, det här är vårt yrke. Jag är ju körskolelärare. Ja, fan. Vi... Ja, jag är ju det är så nice här. Bara, när man kan göra så här och bara flytta bak. Men det dåliga är att... Hundburen är i vägen så... Ja, vi skämte, vi har inte hunnit tagit bort den. Nej, för vi, hans fader jobbar ju så mycket. Men vi men skulle vi ska göra det i helgen. Det snart. I helgen typ. Ja. Eller? Ja, men nej. Ja. Kanske, det var någon som skrev att det inte, man inte fick det typ. Jag är lite osäker. Ja, nej, men ni ser ju där. Jag, det... ska, jag har ni skramlar ju där borta, det är bara... Way. Det är bara... Jag kanske ska ge en hand bak istället. Ja, nej, men det är bara att plocka bort den. För du ser ju, det är ju en bur ju för fan. Vad fan, vad skulle man annars ha en jävla bur? Nej, men vi har ju massa hundar. Nej, vi vill bara dit det, bara för att. Ja. Så jag tror att han bara skämtar med oss typ. Hur kan det ens vara rimligt? Ja. Och ja, vi skiter i att bara ta bort den ändå. Den är i vägen så mycket som man kan sitta i baksätena. Ja. Ja, jag har ju dem hos min farbror, så det är ju bara att hämta dem sen. Ja. Så sätter vi dit dem. Ja, men nu... Vad gej. Ja, men ska du inte använda den här nu då, här framme vid korsningen, om man svänger vänster eller rakt fram bara? Ja. Ja, och så får vi välja, oj, ja det blev... Ja, det blev, annars skulle vi svänga av där, men så vart det. Alltså vi har typ alltid fått den här, men det var någon gång vi fick den, men jag tyckte den var lite segare faktiskt, den vägen. Ja. Ja men jag tänkte det var ganska jävla seger. Då vet ni det. Det är bra hörni. Det är bra att ni har koll. Och kolla, vi kan ju visa snart när vi kör ut på den här motorvägen här. Ja, det är så nice att köra EFA på motorväg. Ja, det här är fan E4 för fan. Ja, man får ju köra 60, då är det räknas sig som en motorväg. Ja. Fort, du ser ju fort alla bilar som kommer nu kör. Ja. Och kolla. Vi brukar köra så här 31 km. Men det ligger ju. Ja, precis. Men visa hur snabbt den kan köra då. Om den kan köra mycket mer än 30. Ja.
kolla, den är nästan lite över. Och vi har en till sak att berätta. Alltså vi vågade inte säga det i appavideon där vi visade hur man körde det. För att någon kanske ser på lite. Men nu har vi ändå täckt regnummer och det uppe på videon så att ingen ser. Men i alla fall, vi råkade ju krascha med förra appan. Nu har vi en Volvo, men det var ju en äldre Volvo. Du har en 744 tror jag. Ja, du kan ju berätta vad vi körde in i ett. Ja, och det var vi körde in i ett träd. Ja. Ni kollar, vi kan dela länken där med posten. Ja. ÖP. Det var vi bara kraschade och allt rasade ihop. Ja, alltså. Det var på Aftonbladet så här, det stod... Fan vad mycket pengar vi förlorade då, alltså. Ja. Fan alltså. Men alltså det var så jävla nice, vi kom ju med på Aftonbladet och blev så här lite... Så känd. Ja. Alla älskar säkert oss nu. Men den appen bara rasade ihop typ, så vi köpte en ny så här Volvo. Ja, vi köpte den tillsammans som en familj typ. Ja, och då, nu har vi den här istället och den är mycket nicer än den andra som rasade ihop när vi körde in i ett träd. Ja, den är nyare av det typ. Men ja, då vet ni den historien, att vi körde in i ett träd och det var så här på Aftonbladet där. Men vi bara sket till och köpte en ny. Så att alltså skulle... skämtar du alltså, jag körde om och så precis. Ja, men ja, då vet ni det. Ja, vi kör ändå olagligt 32 typ eller vad. Ja, och så kommer han där och kör om. Ja. Ja, men... Är det med alla idag alltså? Alltså, vad kolla var de ligger nära, jag räcker från finger. Ja, så... ja, men i alla fall nu är vi snart framme, så nu hoppas jag att vi har svarat Vilma Olsen, så moppebil svåna bitter eller vad. Ja, men ja, vi syns. Hej då. Here we go.